Hej och välkomna till From the Ground Up, där vi ska ha lite återkommande karaktärer. Vi ska nämligen göra tillbehöret från förra veckans huvudstjärna. Då lagade vi ju lite panerad äggplanta och då råkade komma på ett nytt recept på ett antingen tillbehör eller egen rätt. Det är nämligen fokusris vi ska göra. Vi behöver lite nyskördad basilika, lite ris, lite bacon och lök och två ägg som jag glömde ha med i det här klippet. Basilikan har jag då odlat i mitt hydroponiska system, även känt från sådana avsnitt som hydroponisk köksodling, som ni kan hitta i ett tidigare klipp på den här kanalen. Kontemplera dina livsval innan du kommer på att du nog bara har en lite annan skärbräda till löken. Och sen sätt igång och hacka så snabbt du bara kan. Det gäller att vara snabb om man ska hacka lök. Det är även så att den här veckan så råkade jag delita, eller inte spara, hela videon när jag hade klippt klart den innan datorn hängde sig. Så det blev lite hastigt gjort den här veckan, men det blev säkert bra ändå. Hacka även ditt sidfläsk eller bacon i små tärningar eller strips. Knäck ditt ägg. Sen är det att jag använder en hand. Låt oss göra det där en gång till i slow motion. Nice. Vispa din ägg tills kombinerade. Hacka sen din basilika och ta bort eventuella skälkar som är i vägen. Rulla ihop dem till en liten boll innan du börjar hacka. Och gör den i liknande storlekar som ditt bacon. Eller enligt egen preferens. Då får jag precis vad du vill. Oh, nu dansade silen till där. Party party. Nu är det dags att skölja riset och jag misstänker att detta är ett steg ni gärna hoppar över, men gör inte det. Det blir bättre. Skölj riset till ni märker att vattnet är klart. Och alltså klart som är genomskinligt, inte klart som är att den ska logga ut eller gå någon annanstans. Såja, när vattnet är klart så kan vi olja in en gryta som vi ska koka vårt ris i. För vi ska nämligen börja med att fräsa löken. Gör en makeshift riskokare med lite folie för att täta kanterna. Det här är också någonting ni bör göra varje gång ni kokar ris. Offra en kamratlök som ska känna att oljan är färdig för resten av kamraterna. Fräs löken i 3-5 minuter eller tills du är nöjd. Här har vi en av de återkommande karaktärerna jag nämnde tidigare, mitt chilisalt, som även här ska få vara med lite. Mät upp noga innan du bestämmer dig för att hutta ifrån byttan, utan något konsekvenstänk alls. Oj, hur hamnar riset där? Jag måste nog simulera hur jag stoppade i det från silen. Ingen märker någonting. Fräs ditt ris i 2-3 minuter till innan du häller på vatten och kokar i 15 minuter. Fräs ditt bacon medan riset kokar. Använd lite paprikapulver. Och färskmalen peppar, jag lovar. Rör runt i baconen då och då så den inte fastnar i botten eller blir ojämnt fräst. Så när baconet är klart så kan du röra om en sista gång för att få bort alla fastbrända baconbitar från botten. Sen är det dags att dränera baconen, men häll inte för då går vi miste om all den fina baconfettet som vi ska spara till senare. Man vet aldrig när man behöver lite baconfett i vardagen. Såja, nu är riset klart och riktigt steamy. Som en finsk bastu.
Så ja, nu tar vi baconet. Äggen. Och den hemmaodlade basilikan. Detta gör vi alltså mellan riset klart och riset ska vila. För ni låter väl ett ris vila i 5 minuter innan ni serverar det. Mycket viktigt för gott resultat. Platta till det så att det får vila traditionsenligt i 5 minuter åt sidan. När ni är klara så visar jag här 2 serveringssätt. Du kan ha det som tillbehör till någon mer grönsakig rätt som förra veckans äggplanta till exempel. Mycket fint, mycket fancy och mycket gott. Mycket helt enkelt. Men du kan även släva upp din skål och äta det direkt vid köksbänken till frukost eller något annat ställe som du brukar spendera din tid på när du inte pallar helt enkelt. Röra dig alls. Det här är också, det här räknas väl också som comfort food likt förra veckan. En version, 2 uppläggningssätt. Tack för att ni tittat och glöm inte gilla, kommentera och prenumerera på min kanal. Och på återseende.